Det är fint att det är liksom dumplingdeg egentligen bra innan. Ja. Är pappret? Så bubbligt här. Jag ser hur. Men nu. Vi ser på ett glas och fan du vill. Nej. Vi kör en där så har jag en där. Ljusö. Det är bara så här. Öppna. Det händer grejer. Ut från huvudet på henne. Ja. Det här tankemolnet. Och så står hon där och bara så här, gör massa grimaser. Det känns så stort bara här. De får bitarna. Jag är jätteduktig på att blinka lite när man sätter bilden. Ja, men vi kan hoppa lite grann. Men det har ett ansikte. Ja, där ja. Fin, ja. Kämpa på, kämpa på. Ja.小慧爱才要爱迎欢呀，怎么我安慰呀，去赶跑，我将来呀多赶快做七做岁。 진짜 좋지. 생기 로꼬기 뿅뿅. 我听到声，跟我听到声。 뭐야?
den. Så har Kenneth städat.